Och då tar du bort den och så får du slå ett nytt slag. Och försöka få en liten steg typ. Ifall du liksom inte har slag kvar. Jag vet inte. Vi gör så tycker jag. Det tycker jag är en bra regel. Du hittar på massa bra regler. Det här, alla bara, vad fan är det här för att det är ingenting. Det är inte jag. Det är ingenting. Vad andra sedan. Alltså jag är fan, fuck the police liksom. Vad ska de göra liksom? Vad ska de göra? Vad ska de göra? Eller? Kör!